Jag är Michael Sant och jag är Sveriges nästa scout. Marcus har precis allt det som behövs då, liksom, inte bara den gedigen utbildningen, också visat att han är otroligt duktig, som till exempel gick ut och just test pilot school som nummer ett. Framförallt också en väldigt trevlig person. Det är faktiskt jätteviktigt att man är duktig på att samarbeta och en trevlig person. Nej, det känns ju jättebra. Det är roligt. Det var en lång process, en rolig process också, väldigt lärorik. Men det är också kul att det gick så bra, det hade jag inte riktigt väntat mig. Jag tror det beror på en kombination av dels min bakgrund som testpilot och ingenjör och fallskärmsjägare och de bitarna. Men annars är det, jag tror det gick bra i lagarbete och ja, samarbete, laget före jaget tänket. Man såg i blicken lite att är det på riktigt eller? Och sen när han sa, ja men det är på riktigt, då var det ju ett väldigt stöd. Och direkt så var inte den känsledigheten några problem. Nej, inte som gör mig rädd riktigt. Men jag inser ju faror, det är stor del av mitt jobb idag också. Och se vad som är farligt och inte. Och sen hantera det. Vi får väl se.